Ça consomme, ça fait une musique. Domare. Och 20 kilo. 5, 10, 20, 20, 5, 10, 20 kilo stång. Thank you.
alltså, nej, men så som det såg ut på vägen upp till Bärskotten, vad fan blir det kvar eller? 5.30 kvar. Du har 1.30 kvar. 1.20 kvar. Thank you.